han tagg på faktiskt. Upsi. Då får jag tagga. Gå. Ska du gå bort med skolan? Uppsan. Uppsan. Gick bra. Oj. Upp, jag tänkte du skulle ta henne. Men jag kan titta. Fråga hon är. Har ni roligt? Jag har en sån som man kan bry på. Hon är inte så visig när du är i närheten. Ja. Din busig unge. Ja, okej då. Spring till pappa då. Oj. Det här funkar. Ska du också korva dig? Nej, vi vill ha med mammor.